välkommen till Morningstar. Idag ska vi prata om ikonramens betydelse för svensk forntids kyrkliga historia. Jag skojar bara. Vet ni, jag satt här på min lilla gungande banan eller vad nu är. Och så tänkte jag att, eller jag satt lite och pillade med min mobil. Du ska se vad jag har min mobil i. Ett virkat fodral. Det är min bror som har gjort det, tyckte jag var lite gulligt. Och här ligger min, nu ska vi se. Där är min mobil då. Så. Och min mobil, den har liksom en glasskärm här. Och en glasskärm där. Så om jag tappar den, vilket jag förstås väldigt sällan gör. För jag är så rädd om den. Men om jag skulle tappa den så har jag den i det här fodralet, för då skyddas den lite. Alltså jag är ju ganska rädd om min mobil, dels för att den var ganska dyr. Sådär, den kostar ju ändå lite pengar och sen så är den ju, den är dyr att laga om jag skulle tappa den. Och sen kanske den, alla viktiga grejer jag har på mobilen då kanske försvinner och då förstörs typ hela mitt liv, känns det som. Sådär, jag är väldigt rädd om min mobil och jag tror inte jag är den enda faktiskt. Josse, är du rädd om din mobil? Oh ja. Mycket. Och Miss G, är du rädd om din mobil? Vi ska nog inte ens prata om Lennart, han är nog mest rädd om sin mobil. Man vill verkligen inte att den ska gå sönder. Så tänkte jag att Gud, han är verkligen rädd om oss, tror jag. Jag tror inte han bara har ett sånt här, jag tror inte han ens har ett sånt här litet virkat skal runt oss, utan jag tror han har sina händer runt oss, för han är så rädd om oss. Ni vet, han har ju skapat oss. Och han är rädd om oss, han är rädd om vi far illa eller slår oss eller hamnar fel i livet sådär, för att han älskar oss så mycket. Och så tänk, här sitter jag och är nöjd om min mobil går sönder, och så jämför jag det liksom med den kärleken som Gud har till oss människor. Det är helt sjukt egentligen vad han är rädd om oss. Så det kan jag tänka på, att Gud, han har inte bara ett virkat litet mobilskal runt om dig, utan han har hela sina händer runt om dig och han har dig i din famn och han är verkligen nära dig hela tiden, för att han är så rädd om dig. För att du faktiskt är väldigt betydelsefull och värdefull för honom. Det kan du ge dig på att han är. Så, det vill jag hälsa idag. Så ha det så bra, så syns vi imorgon.